Tjena allihopa, välkomna till en ny rallyvlogg. Idag så är jag precis nyvaken, jag vaknade för 5 minuter sedan. Satt i bilen, nu är vi i Dalsland i alla fall. Tror jag va? Brålanda. Brålanda, jaha, vi här? Ja, vi är i Brålanda nu. Och nu ska vi till anmälningen. Och sen besiktningen. Och sen är det rally. Ja. Det är det, häng med bara. Vi har ställt in klockan och så har vi satt den här. Det här är min klocka. Timpa brukar ha sin egna klocka här, men den har lossnat. Så kan vi ha den där istället för att ha den i kartläsarväskan. Och nu är det time to fylla i noterna. Fylla i raderna. Vad heter det? Sidnumrerna. Ja, de där sakerna. Nivåer. Siffrorna. Och stryka över det man vill stryka över. Så nu kladdar vi lite. Då har vi den kameran uppe. Och vi har den kameran uppe. Så nu är vi redo. Noterna är iskrivna. Jag har kladdat, jag har skrivit nummer och jag har knugglat dem så att de blir lättare och inte åker fast i varandra. Och nu tar jag med godispåsen. Det regnar ute. Timpa sitter och tjötar med någon annan. Han känner, han sitter där med en grön filt. Och jag tycker det är kallt ute så jag sitter här inne. Jag tänkte kolla vart min mobil var, men jag vet inte vart jag la den. Jag tror jag har lagt den här, där ligger den. Haha, jag hittade den. Så nu är det, klockan är 10.14, klockan 11 börjar rallyt. Vi har nummer 56, så vi startar ju cirka exakt typ en timme efter de andra. Efter den första. Några minuter senare kanske blir. Eller tidigare, jag vet inte. Runt en timme i alla fall. Så det är så det ligger till nu, så får vi se hur det går. Så, då är det snart dags att dra ut. Nu åker bil 47 iväg typ. Vi har nummer 56, så vi åker ju snart om några minuter. Ja, det är typ så. Så häng med bara, så får ni se helt enkelt. Så här att nu har vi kört 2 sträckor och vi ligger 1 sekund efter första placeringen. Då ligger vi alltså 2:a och vi har 2 sträckor kvar. Sträcka 3, sträcka 4. Vad sa du? Fina ögon. Ja, vi sa ja. Du är med, men de ser inte det. Ja. Så vi väntar på att få dra ut nu. Vi har käkat lite, vad heter det? Rostbiff eller? Och potatissallad, heter det så? Mm. Ja. Lite rostbiff och potatissallad, riktigt fina grejer från ICA. Så nu drar vi snart. Tack och hej. Thank you.
Ja. Hur går det, gubbar? Inga bra. Vad händer på sträcka 3? Vet ni några tider? Nej, vadå? Vad sa du? Ni har inga tider på sträcka 3, för jag har inga tider där. Nu då, sista? Då är du 3 efter. Så, då är sträckorna körda. Och vi borde vara på topp 3 i alla fall. Men vi är lite osäkra, för sträckorna, tiderna på sträcka 3 har inte, de står inte än. Jag vet inte varför, men så är det i alla fall. Men vi får se vad vi blir helt enkelt. På andra plats ifrån Kullings, Tim Lagerstrand och Alexander Eskilsson. Grattis! Och så där då. En andra plats blev det i klassen. Och priset var lite speciellt. En tjur i stål, den är skittung. Två i klassen av 11 totalt. Blev slagna med 3 sekunder tror jag. Ja, eller var det på sekunden? Jag vet inte. Vi blev slagna i alla fall med sekunder. Ska vara helt ärlig. Så jag är lite besviken på priset, för det är repor i den. Och så är det fabriksfel där, ute där. Där är en fet repa och så sticker det ut så här metall ifrån den. Så ja, Men den var cool. Oj, nu filmar vi i taket. Så ja, men den var cool. Hur som helst så var allting för den här vloggen. Nu ska vi dra hemåt. Och om du vill köpa min merch, sån här Eskilsson 27 tröjor eller någonting, så finns länk i beskrivningen. Följ mig på Snapchat, följ mig på Instagram om ni inte vill missa någonting. Så syns vi i nästa video. Hej då allihopa!